Theresia på bygghemma.se. Hafa Crystal DV är en enkel duschvägg med ett härdat säkerhetsglas på 8 mm. Duschväggen bygger ut upp till 90 cm ifrån väggen. Draperistången är på 1,2 meter men kan lätt kapas av till kortare mått. Duschväggen klarar av ett golvfall på 1 cm. Hafa Crystal DV, en enkel duschvägg som avgränsar ditt duschutrymme.